Hej och välkomna till Louise baksida. Det är jag som är Louise, men det har ni säkert redan räknat ut. Ja, nu heter ju programmet Louise baksida. Men det är ju inte min bak vi ska studera utan mitt bak. Så därför hade jag tänkt att vi idag skulle lära oss att baka ett gott matbröd. Men först bara måste jag berätta vad jag råkade ut för häromdagen när jag var ute och letade efter lite bakform och lite sådant som vi behöver till baket ute i min lada. Och ja, det var en sådan dag då man inte borde gått upp på sängen på morgonen. Så det är kanske lika bra att ni får se det själv under tiden som jag plockar fram lite ingredienser till baket. Så vi sätter ner så länge. Jag hämtar datorn. Ja, varsågod. Och sätta ner och se själva. Så ska jag plocka fram ingredienserna så länge.
grisen. Ja, vad ska man säga en sån här dag? Det var typiskt en sådan dag då man inte skulle gått upp på morgonen. Ja, då var vi klara att sätta igång med själva baket. Och då har jag tagit fram lite ingredienser och de har jag placerat här på bordet. Ja, och då har vi fast lite mjöl, rågmjöl, vetekli, havrekli, brun farinsocker, salt, matolja samt lite mått. Och sist men inte minst formar. Och även sådana mått. Och så inte glömma bort ättika. Eftersom det är ett rågbröd så smakar det mycket bättre när man har lite ättika i. Och så ett bunke och blanda alltihop i. Men sen får man inte glömma det viktigaste. Vi måste kunna väga upp det. Och till det behöver vi en våg. En våg, det har vi här. Alltså en vanlig hushållsvåg. Men först så måste man ha ett recept. Och var la jag nu det någonstans? Jag visste det har jag på ett säkert ställe. Här. Och då kan vi se att vi behöver 1250 gram vetemjöl, 63 gram vetekli, 63 gram havrekli, 150 gram grovt rågmjöl och 1100 ml vatten, 2,5 deciliter olja, 6 teskedar ättika, 150 ml farin, 12 teskedar salt och 2 kuvert torr jäst. Så då börjar vi med att mäta upp. Då börjar vi med att mäta upp 1250 gram vetemjöl. Då ställer vi det så. Och så ska man ställa den så.
Ättikli har vi krigat mjöl, vatten, olja. Det tar jag för ättika ska vi ha i. Men då börjar vi med vatten. 1100 milliliter. Då tar vi ett mått. En liter plus 1 deciliter. Och detta vattnet som vi just har mätt upp, det måste vi då värma till 37 grader. Och till det behöver vi en gryta. Och den har vi här. Här har vi en gryta. Och då förstår ni mina vänner, så ska vi fylla denna grytan med lite vatten. Ja, då slår vi som sagt i vattnet i grytan. Nej! Titta, det har hål i grytan! Nej! Vad är detta för någonting? Se! Det är hål i grytan! Nej! Fy! Här vattnar det på ett hål i mina grytan! Nej! Fy! Det är hål där också! Titta, det är hål där också! Nej! Vad är detta för någonting? Se! Och där är hål i väggen! Nej! Vad är det här för någonting? Nej, fy så! Jag har alltså varit här och borrat hål i mina köksluckor. Nej, fy! Nu får jag mäta upp vatten igen. Det är ju typiskt. Alltså. Vad är detta för någonting? Titta på hål i grytan. Det är hål rakt igenom. Nej! Fy! Det är så dumt. Och då blir jag tvungen att mäta ut vattnet igen. Nej, titta, det är hålet igenom. Vad är detta för någonting? Och det är huvudet alldeles rätt. Typiskt. Ja, så det kan bli. Ja, nu får vi börja med att mäta ut vattnet igen. Aj! Dumma. Ja, kära vänner. Ursäkta, nu får ni ta en del. Då tar vi och mäter upp. Först 1 liter och sedan 1 deciliter. I en gryta. Ja, och nu ska vi inte hälla i den där grytan. Utan vi har en ny gryta. Och då slår vi i här. Så. Och så var det ytterligare 1 deciliter. Så. Så sätter vi på detta på spisen och varm. Och detta det blir fingervarmt. Så. Nej! Nej, jag får ta på de här bilderna innan det händer fler olyckor. Verkligen synd för de är så snygga att ha på med. Men vem är det som... Nej, hål. Jag hittade ju hål i grytan. Fy, så hemskt. Vad är detta för någonting? Nej, fy, så hemskt. Nej. Nej, fy!
Ja, kära ni. Fy vad otrevlig historia. Och mitt upp i all baket också. Typiskt. Och det är inte att jag får gå och byta kläder. Jag kan inte gå omkring i en våt klänning. Så vi ses om en liten stund. Ja. Då var man tvungen att byta om igen. Varför bett ner klänningen? Fy vad ruskigt. Hål i väggarna. Nej. Usch och fy. Nej, fy vad ruskigt att det varit folk och bortrat i väggarna här inne. Nej. Jag skulle behöva en riktig brottsutredare så det där kommissarie Bosse på tv. Nej, då ringer jag polisen. Vad sjutton är det nu för nummer till polisen? Nej, jag ringer. Jag ringer nu. Nej, jag ringer 90 000. Det får man väl inte lov. Det struntar jag i. Larmtjänst? Vill du bli kopplad till ambulans, brandkår eller polis? Ja, polisen antar jag. Gäller det brådskande ärende? Brådskande. Numret får endast användas vid brådskande ärende. Jaha. Men om man håller på att slå in min dörr med en yxa, då räknas det som brådskande? Svar ja. Jaha. Och hur länge ska jag vänta då? Till han har tagit sig igenom dörren kanske? Förlåt mig, jag ska genast koppla er till polisen. Ja, hallå? Är det Skottland Yard? Va? Nej, det är polishuset i Växjö. Jaså? Ja, jag kan du tänka dig. Någon har varit inne i mitt hus och borrat hål i mina köksluckor i köket. Ja, varför gör någon? Det vet jag inte. Men det låter som ett klart fall av skadegörelse tycker jag också. Därför kopplar jag till en utredare. Ett ögonblick. Kriminalinspektör Bengtsson. Hej, jag heter Louise Winkel. Och jag skulle vilja anmäla att någon varit inne i mitt hus och borrat hål i mina köksluckor när inte jag var hemma. Men varför i herrans namn skulle någon vilja bryta sig in och Vet se jag att inte. borra hål i era köksluckor? Ja, men det är väl det ni ska ta reda på. Jaså? Men har man brutit sig Nej, in i inte huset sånt. och saknar några saker? Men kommissarien har säkert rätt till att det är en man. Varför är det så säkert? Jag vill inte ha väl kriminologen hört talas om kvinnor som går runt och borrar i väggarna. Men det gör Just mig, det. menar ni? Ja, det gör det. Och jag kan tala om för generalen att en gång hade jag en elektriker här och han gjorde nog inget annat än sprang runt och borrade i väggarna hela dagen. Och kan generallöjtnanten tänka sig, han var till och med borrade i min säng. Fröken Winkels sexvanor intresserar mig faktiskt inte. Vad är det kaptenlöjtnanten isolera, menar? Jag insinuerar ingenting. Förresten så är jag kriminalinspektör. Och konduktören får inseminera hur mycket han vill. Men han skulle faktiskt bara borra till telefonuttag till min säng. Otäcka kvar där. Jaså, jag är otäck karl nu. Ja, det är det. När det ringer till en flicka börjar prata sex. Om du Jaså? nämner ordet sex en gång till så lägger jag på luren. Så du ska alltså börja skylla på mig? Bara för att det är kriminellt kan behöver du inte ställa vilka groteska frågor som helst. Och så är jag fortfarande kriminalinspektör och inte någon jävla socialinspektör. Försök nu att äntligen komma Men det är väl möjligt att han är en sån där kriminell inspektör eller vad det heter. Men behåll er obskyra sexvanor för er själv i fortsättningen. Håll käften och håll dig till ämnet. Bryt lagen mot täcka karlar. Det är väl typiskt karlar bara täcka på sex hela tiden. Jag minns när jag hittade min förra killes. Eller var det möjligen förra. I alla fall hade han en sån där uppblåsbara Barbara som det heter som jag hittade i garderoben. Men den kastade jag bort för det var så ruskigt lik mig. Och kan generaldirektören tänka sig han hade tillvässat på den min peruk som jag letar så länge efter. Berätta mer om köksluckorna. Någon har alltså varit inne och ser och borrat hål i era kökslucka. Gärna det. Om nu tamburjorden har så svårt för att tala om sex och det där. Håll käften och håll dig till ämnet. Och fy vilken otäck karl. Inte undra på att du aldrig får någon sex.
Om det är så sexualinspektören vill ha så gör han. Jag menar alltså att något inbrottstjuv brutit sig in hos er och fastborrat ett hål i era kökslucka för att även borra hål i en gryta som stod i nämnda skåp. Är det rätt Och inte bara i köksluckan. Jag har ju även borrat hål i grytan som står inuti skåpet. Ja, det var 2 hål i grytan. Så allt vattnet jag slog i rann ut och väckte ner min fina gröna klänning. Det som jag köpt på henne som Loris gör så jag är så sjukt imponerad. Den är så fantastiskt fin förstår. Kan du tiga med den någon gång kärring och hålla dig till ämnet? Jag skiter väl fullkomligt i klänningen du har på dig. Du skulle väl föredra att det står här naken. Jag talar med dig i telefon förstås. Fy vilken ruskig karl. Du talar om sex nu igen. Det är det väl du som gör? Vad skulle det vara om vi höll oss till ämnet? Gärningsmannen har alltså först borrat hål i luckan. Ja, inte bara det. Han borrat 2 hål Kan i du grytan. även... Det borrat hål i tavlan in i rummet och även i väggen i köket. Nu finner jag faktiskt era historier en aning svåra att tro på. Jaså? Men sex verkar i alla fall inte ha några problem att fantisera om. Börjar ni tala om sex nu igen? För du borde verkligen söka hjälp på din sexfobi. Förresten så har jag... Kan du hjälpa till? Men jag har ju ett telefonnummer här i min handväska. Till en psykolog. Och det kan du ju få Men så alltså kan får du du kan tro få att någon hjälp. idiot har varit inne hos dig och borrat hål i alla väggarna sådär hux flux. Som om det har varit vilt skottlossning där inne. Hallå, är ni kvar på tråden? Ja, jag är kvar. Om fröken Winkel tänker på sånt som har med brottsutredningen att göra så kanske hon vill vara snäll och dela med sig av informationen till mig. Eller tänker hon på sex nu igen? Jo, jag bara tänkte som så att det kanske kan vara bra med lite hål i väggarna och sådär. Jag menar för ventilationens skull. Så jag tror faktiskt att jag struntar i att göra någon polisanmälan då. Men sen tycker jag ju så synd om han som blir generalmajoren som inte får någon sex och så. Jag menar, jag är en vacker kvinna så vi kanske kunde träffas någon gång och så. Ja. Du la på luren. Jaha, han var gay alltså. Typiskt min otur. Hon var ju ganska trevlig annars den där sexinspektören. Ja, det gick ju som det gick med det där. Ja. Synd att han inte var intresserad. Han verkar ju ganska så trevlig. Den där sexinspektören eller vad han nu var för någonting. Ja, sånt i livet. Det finns väl andra män. Men just tycker jag vi sätter igång med baket. För vi blev avbrutna sist. Ja, då har jag låg då varmt vatten till 37 grader. Aj, nej det var inte 37 grader. Ja, men då tar vi lite mer vatten. Nej, jag vill inte alls det. Jag får nog börja om igen. Ja, 37, aj. Nej, då så här. Så då. Det ska nämligen vara fingervarmt, förstår ni. Så. Och då mäter vi upp 1 liter här. Så. Jag ska inte lite där. 1 liter. Och då är det fingervarmt. Och det innebär att man inte ska känna någonting när man doppar ner fingrarna i vattnet. Och så slår vi ner det i ugnen. Och så skulle vi ha ytterligare 1 deciliter vatten. Så ner. Så. Och 2 det är för mycket. Så. Och så ytterligare 1 deciliter vatten. Så. Och så blandar vi lite grann. Så här. Så. Och så skulle vi ha så mycket som 2,5 deciliter olja. Och då har vi 1 deciliter här. Då tar vi
2 och en halv deciliter. Så. Då ska vi se. 6 teskedar ättika. Så har vi en tesked. Och här har vi ättika. Och så vanlig pesto ättika. Ni kan se 24%. Och vad sa jag nu? 6 teskedar. 1, 2, 3, 4, 5 och 6 teskedar. Så. Då är det klart. Ja. Och sen ska det då blandas. Ja. Och för att kunna blanda det behövs en hushållsassistent. Och det har vi uppe på skåpet. Och då ska jag lyfta ner den. Och ställa här. Så. Och så behövs det en del krog. Och den ser ut på det sättet. Och den sätter man då i apparaten. Så här. Så. Och sen sätter vi igång den. Jag ser han glömde sin mobil igen. Ja, det är Louise. Hej Lola. Ja, naturligtvis har jag märkt att du har glömt din mobil. Jag skulle gärna kunna svara i den. Ja, men jag håller precis på att baka nu så det kanske var bra om du ringde en annan gång. Ja, visst. Ja. Hej. Typiskt syrran. Då får du ursäkta, då fortsätter vi baket igen. Under tiden får jag smörja formarna. Ja, då börjar vi med att smörja in plåtarna. Eller formarna som det heter. Då måste man smörja in. Och då gör man äntligen med att ta lite olja så här. Så. Och en pensa. Och så penslar så här. Det är bara för att inte röret ska vara fast. Så. Och så gör vi alla formerna som vi har tillbaka. Så då blir den också. Så. Och så pysslar vi bort som vanligt. Detta. Så. Så. Så gör vi lite till nästa. Och så lite olja. Och så passar vi så.
häller vi i formarna som vi just smörjade in. Och så vi har här. Och då ställer de så här. Och så öppnar vi här. Så. Och så kan man ju ha någonting att liksom skrapa ner högen med så här. Så där. Det är klart. Det är ju alltid. Så det är bara att vrida den så kommer den loss då. Och så ställer vi flaskan. Så. Och som sagt. Kan vi då slå i formarna. Så öser vi ner smeten i formarna. Så här. Det är lämpligt att dela upp det lite grann så man ser att det går i formarna. Ja, så har vi kommit så långt. Och då ska vi sätta på spisen. Och den, står ni, ska vi sätta på 275 grader i ungefär 10 minuter. Så då gör vi det. Då sätter vi på över gulvan och 275 grader. Och då får vi vänta på att spisen kan bli varm. Tiden ska vi ta oss och pensla brödet. Och till det behöver vi ett äggula. Så då börjar vi att lägga in så här. Så pilar vi mycket försiktigt. Så vi får vitan och rinna ut. Som vi ser. Så. Så, där har vi nu en äggula. Och den ska vi ta och pensla brödet med. Det här. Så. Och så penslar vi på. Ja, lite grann så här. Inte så noga det, för det ska få en fin färg ovanpå brödet. Så gör vi likadant här och så försöker vi inte få med äggskal i. Det tror jag inte någon vill ha i brödet. Så. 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 Jag delar upp det i bara 2 kakor för jag vill ha lite storlek på bröden och det blir för mycket med 3 formar. Så. Och då är det bara att vänta till lamporna där den ena lampan slocknar och då är den uppe i temperatur. Så då får vi vänta lite grann. Ja, nu har lampan slocknat. Så då är det dags att stoppa in brödet. Och de har jag satt över den här duken för att jäsa. Så. Dags att stoppa in dem i ugnen. Ska man stå inne i ugnen i 10 minuter i 275 grader. Därefter vrider vi ner det till 150 grader i ytterligare 50 minuter. Så det är bara att vänta. Ja, då har det gått 10 minuter och då är det dags att vrida ner temperaturen. Och då vrider vi ner det till 150 grader. Och då
då ska det stå inne i ugnen i ytterligare 50 minuter. Och under tiden så kan vi börja med det tråkiga arbetet och städa undan allting. Och sätta tillbaka det i skåpen där det hör hemma. Så då börjar vi med att göra det under tiden som det står i ugnen. Nej, det sitter kvar. Typiskt. Ja, då har det gått en timme och då skulle bröden vara färdiga. Så då är det dags att ta ut dem ur ugnen. Och då börjar vi med att stänga av. Nu är det varmt så vi har lite att ta med. Vi stoppar en folie över också. Inte att det skulle bli brända. Kan man göra ifall skopan blir lite för mörk. Vilket den vill bli i detta fallet. Där har vi den första. Och den andra. Så. Se. Så testar man. Lämpligen med en tändsticka. Så man sticker igenom så här. För att känna så att det är genombakat. Och det verkar det vara. Så det får vi vara nöjda med. Den känns torr. Så får det svalna lite grann. Så täcker vi över med en handduk. Så. Och så får vi då vänta till brödlimporna har svalnat. Så vi kan ta ut dem ur formen. Så då väntar vi en liten stund till. Ja, då har det gått en liten stund. Och då tänkte jag att vi skulle ta ut bröden ur formerna. Och det brukar gå lite lättare nu när de har stått och svalnat en stund. De är fortfarande så varma så att vi måste ha hygglar. Men det ska nog släppa från formen. Det tror jag. Det räcker kanske någon gång. Så. Så. Så får de svalna ytterligare en liten stund. Ja, då skulle brödet vara färdigt. Ja. Åh, vad gott det doftar. Det finns ingenting som är så underbart som nybakat bröd. Det doftar så gott. Det är ljuvlig doft som sprider sig i hela köket. Jaha. Nu ringer syrran igen mitt uppe i allt. Ja, nu låter mobiltelefonen då. Hej till syrran. Ja, jag hade den ju nyss här. Va? Va? Ja, är det Louise? Ja, hej Lola. Ja, jag vet att jag har din mobiltelefon här. Nej, jag tror jag ska höra lite nyheter. Och så över till de lokala nyheterna. Polisen
Polisen varnar nu för en stöldliga som härjar i Småland. Man bör vara observant och inte lämna huset obevakat ens om man befinner sig i närheten. Ett 10-tal familjer har redan blivit drabbade och nu går alltså polisen ut med en allmän varning. Sedan en tid tillbaka har en rad hushåll blivit plundrade även mitt på dagen och tjuvarna blir allt fräckare. Så håll ögonen öppna alltså. Jönköpings kommun säger att man nu är positiv till den nya byggplanen men att man vill avvakta ett utredning innan det definitiva beslutet angående det. Nej, det var det värsta. Så det är tjuvar nu igen. Jaha, det är väl just man kunde vänta sig. Nej, nu ser det jag som ska göra någonting åt saken. Så inte det kommer tjuvar när jag inte är hemma för jag. Det är dags att agera. Nu vet jag vad jag ska göra. Louis. Nu small det. Nu ska vi få se att det är tjuvar på gång. Va? Tant Agnes? Vad skulle hon här att göra nu då? Det är typiskt. Nu måste ju vara igång fällan igen. Varför får vi tusiga tanter och lösa utanför? Så inte har annat att göra.
Nej, det var det värsta. Nej, nu har det varit någon utlöst vid fälla igen. Och rädd med fönsterrutan. Nej, titta, jag får paket också. Oj. Ja. Vem är det nu då? Ja, då är det dags för sotning igen. Sotning? Jaha, det är aldrig annat nu. Ja, jag ska visa dig var stegen står någonstans. Ja, kom med då så ska jag visa var stegen ligger någonstans. Ja, här är stegen så då kan sotan få visa upp den själv. Och så en sak till. När du går härifrån så glöm inte ta ner och lägg ner stegen igen. För sist då blåste den på fönstret och krossade fönstret på altanen. Ja. Ja. Okej, då klarar du det själv. Ja. Ja, då går jag. Ja. Åh herregud vad tiden går. Måste jag hinna färdig nu innan journalisten kommer? Just så jag får skynda mig, jag ska hinna sminka mig när man är klar innan hon kommer. Vad är det för liv i spisen? Det är inte någon stackars fågel som har hamnat ner i skorstenen igen. Kom lille Pippi, ska tant Louise hjälpa dig. Kom. Jaså? Det var den där jämrans sultan som är farten igen. Ja, det kunde jag tro. Ledran sultare. Det var på det viset. Ledran sultan. Hej! Karin Adelsstolpe, Smålandsposten. Ja, nu för att häxor och vårgummor brukar försöka se lite mer mystiska ut. Men tror ni inte det skrämmer ju iväg era kunder om ni ser ut på det där viset. Kan du tro att jag ställer till mig för över avsikt? Eller rulla ner en sopa på taket så kör du sopisslan i ansiktet på mig. Kom in, kom in då.
ser verkligen pittoreskt ut. Kan du inte börja intervjua mig istället? Eller kom du hit för att anmärka på min städning? Jo, jag hade faktiskt tänkt att börja med det. Berätta då hur ni hade tänkt att gå tillväga. Om jag förstår det rätt så ska ni börja ta emot personer för olika seanser hemma då. Just det. Här ska de då få reda på vilka personer de kommer att träffa senare i livet och liknande saker. Har ni gjort någonting sånt här förut? Och ni kan spå folk och så. Jag menar, har ni tidigare erfarenhet av sånt här? Det är klart jag kan. Jag måste ju erkänna att jag är ganska skeptisk till sånt här hokus pokus. Ja men nu, det är väl inte igen jag ska spå heller? Nej, som väl är. Men ni kan väl berätta om någon ni har spått tidigare? Ja, det skulle väl vara den där gången när jag renoverade här då. Och jag hade en målare här. Och jag spådde att hans fru skulle träffa en svart man i en nära framtid. Och det stämde ju på pricken det. Det låter ju fantastiskt. Berätta mer om det. Hur kunde du veta att hon skulle träffa en svart man? Ja, egentligen visste jag ju inte det. Och det är det som är det kusliga i den här historien. Vad sanningen säger så var jag lite förtjust i honom. Och då sa han att han var gift och var inte ett dugg intresserad av mig. Ja, men det har väl ingenting med spårdom att göra. Ja, men förstår du inte? Jag blev ju svartsjuk. Och då ljög jag ihop en historia att han förut skulle träffa en svart man i en nära framtid. Så det var ingen idé att han höll sig till henne, utan det var bättre att han blev ihop med mig istället. Men han trodde dig alltså inte? Nej, det gjorde han ju inte. Istället blev han ju arg på mig. Ursäkta att jag undrar, men hur i all världen kunde du då veta att hans fru var otrogen med en svart man? Ja, men jag har väl aldrig påstått att hon var otrogen heller. Vad är det här för dumheter? Ni sa ju nyss att ni hade spått att hans fru skulle träffa en svart man inom en snar framtid. Hur kunde ni veta det när han blev ilsken och gick hem med detsamma? Jo, det beror nog på att jag höll på att dammsuga när han gick. Och i herrans namn har det med saken att göra. Jo, det var så att han hade ju ställt en färgpyts med svart färg mitt på golvet där jag höll på att dammsug. Och där stod ju vägen på mig så jag ställde upp den ovanpå dörren. Jag kunde väl inte veta att han skulle bli arg på mig och gå hem innan han lyfte ner färgpytsen. Nej, du kära Louise. Det måste nog ha kunnat spå lite bättre så här vi skulle tjäna några pengar på det. Ha! Kan inte jag spå kanske? Hur var det då den där gången när jag hade glasmästare hit? Och som hade fräckheten att begära 2500 för en glasruta som han satt in här. Men då sa jag till honom att de pengarna då kan han känna sig blåst på. Och det stämde ju på pricken det med. Och då betalade de honom aldrig. Nej, då skulle jag ha råd med det. Men visserligen fick ju hit kronofogden istället, men det är ju en annan historia. Och du är för lustig. Men jag ska ge dig ett gott råd. Spår bara sånt som har med relationer att göra. Det är inte lika lätt att kolla. Jag menar, om du spår att personen kommer att träffa en partner inom en snar framtid, så slår det ju in i de allra flesta fall, för det gör ju de flesta människor. Om det nu skulle vara så att det inte slår in, så har det ju troligtvis gått så lång tid så att de har glömt bort spårdomen. Och då slipper ju bli anklagad för bedrägeri. Så det är ett litet tips från mig. Nej, nu får jag nog tillbaka till tidningen innan man saknar mig.
Ja, min kära Louise. Tänk nu på vad jag har sagt. Och så kommer annonsen in i tidningen inte imorgon utan i övermorgon. Oj, jag har nog glömt min hatt. Skulle du vilja vara snäll och hämta den? Den hänger på stolen i köket. Men jag ska hämta den. Varsågod. Ja, tack kära du. Och som sagt så kommer då annonsen in i tidningen då i övermorgon. Och så ber jag få önska lycka till. Men vänta nu lite här. Det här är ju inte min hatt. Den är ju alldeles för stor. Vill du vara så snäll och hämta min hatt istället? Nej, den hänger. Min hänger på stolen i köket. Nej du min kära Louise. Det är det inte. För det första är den här hatten mycket större och sen är det ju kulhål i den här hatten. Det vill inte jag ha. Nej Louise. Var nu snäll och ge tillbaka min egen hatt. Tack. Ja, varsågod. Ja, tack så mycket. Och sen var det väl rätt hatt. Ja, här ser man. Ja, min kära Louise. Då ber jag få önska lycka till igen. Och ett litet råd i all välmening. Försök inte byta hatt med kunderna för de blir bara sura då. Det kommer inte att göra gott vid affärerna. Ja, adjö då Louise och lycka till med rådomarna. Jaha, det kunde jag väl tro att han inte tog ner stigen efter sig. Vad se kara. Aldrig kan man lita på dem. Vad se kara. Allt måste ni kvinnor göra själv om det ska bli någonting åt. Ja. Ja, kvinnan reder sig själv. Gud så romantiskt med månsken och allting. Är det dags att komma hem nu ditt förbannade stycke? Vem är det? Vem är det? Det är fotaren naturligtvis. Sotaren?
Vad gör du där uppe på taket vid den här tiden på dygnet? Hur ska jag komma ner när du tog stegen i morse när du åkte? Jag visste ju inte du var kvar där uppe. Sätt tillbaka stegen, din jävla kärring. Jag vet inte nu, jag vågar när du är så arg. Jag blir väl ännu argare om du inte sätter tillbaka stegen. Jag ska. Förlåt. Det var inte meningen. Se till och ställ tillbaka stegen nu, ditt jävla skrälle. Det var inte meningen. Stanna, jag vill prata med dig. Jag vill inte prata med dig. Stanna då, ditt jävla kärringskrälle. Ditt förbannade stycke. Öppna dörren, kärringskrälle, eller slår jag in den. Fan, ska du skjuta mig? Nu small det. Nu stod han i dörrhandtaget. Vad fan, du är inte klok, jävla kärring. Det är rätt åt han. Då ska du ta skorvarna. Ja visst, ja. Jag fick ett paket häromdagen. Det måste jag öppna och titta på det. Den nya grytan jag beställde. Då ska vi se här. Hej, kommer du? Jag ska se på den nya grytan jag beställde. För den där som jag såg upp och tog då på söndag. Jag trodde att det var en annan gulpisa. Det är ju det där hemmahalsgörare som jag skulle fråga. Jag skulle veta att det var någon. Inte att man ska få ut som det. Nej, titta. Gud vad fin. Ja. Ska vi se här. Skötselinstruktion för era nya gryta. Jaha. Vi ser, använd ej repande metallföremål. Rengöras med en mjuk borste för att inte skada teflonbeläggningen. Jaha. Där ser man. Mjuk borste var det, ja. Ja. Det är hål i den här grytan också! Nej! Titta! Ser jag hål i grytan? Nej! Ja, men det är ju inte klokt. Det är ju inte klokt. Har de skickat med en gryta? Det är ju hål på exakt samma ställe. Nej! Och det är hål där! Nej, vad är detta för någonting? Va? Hålen i grytan? Ja, det är i alla fall inte jag som gjort det. Den låg ju här när jag kom hem den här gången. Nu ska vi få se att han har karlar och borrat i paketet. Nej! Fy! Det är jag inte nöjd med. Jag har ju ingen gryta än. Jag har 2 grytor med hål i. Nej, nu ringer jag till den där kriminella polisen eller vad han nu var för någonting. Ja. Vad var det han hette den jävla generalmajoren eller vad han var? Ja. Ja, han är nog snygg. Jag skulle vilja ha en bild av honom. Han är säkert jättesöt på bild. Ja. Ja. Ja, nu ringer jag. Ja. Jag har ju ingen telefonkatalog heller. Äsch, jag ringer 90 000.
en sexig röst. Larmtjänst. Vill ni bli kopplade på polis, ambulans eller brandkår? Ja, min ex håller ju på och slå in dörren med en yxa. Finns gärningsmannen på plats Ja, jag nu? vill ha en annan vänta. Det är jag själv. Koppla till polisen. Tack. Herregud, jag kopplar till polisen direkt. Ska man göra? När man inte har någon telefonkatalog. Polisen? Ja, hej. Jag skulle vilja tala med den där lustige kriminellen som jag talade med sist. Det är förbjudet att tala med internerna utan speciellt tillstånd. Nej, nej. Jag menar ju den där kriminella polisen. Vad är det för dumheter? Vi har inga kriminella poliser här. Jo då. Och han sa själv att han var kriminell. Det tror jag inte på. Ja, den där snygge Bilsköle Bengtsson eller vad det nu var han hette. Bilsköle Bengtsson? Driver ni med mig? Nej, varför skulle jag göra det? Men jag vet att han är kriminell, för han sa själv att han var kriminell. Så det är så. Jo då. Han sa själv att han var kriminell. Skulle polis tala för er att han var kriminell? Det tror jag inte alls på. Det var väl sjutton också. Jag vet att han var slut. För han sa själv när han svarade att han var en sån där kriminell inspektör eller vad det nu heter. Aha, ni menar kriminalinspektör? Ja, det var ju en helt annan sak. Jag kopplar er till kriminalinspektör Bengtsson då. Kriminalinspektör Bengtsson? Det var Snutfager Bengtsson. Snutfager Bengtsson? Vad i helvete är det frågan om? Fick ut! Ska han stå och ryta åt en stackars värnlös kvinna som ringer och vill ha hjälp? Vem är det jag talar med? Det var lilla jag. Och vem är jag då? Va? Vet han inte det? Ja, då borde han verkligen sluta dricka sprit. Tänk att gå här och vara full mitt på blanka förmiddagen. Vilken karl! Fri på sig! Säg inte att det är Louise Behaga nu igen. Och den här dagen som började så bra. Okej, vad är det nu då? Har någon borrat i köksluckorna igen? Nej, det har de inte. Men däremot min nya gryta. Och kan generaltamburar överstelöjtnanten tänka sig. De har borrat rätt igenom hela paketet. Och hur många gånger ska jag behöva säga att jag inte tror på era rövarhistorier? Nej, strunta i det då. Jag startar av ett borrat hål i alla mina grytor så jag svälter ihjäl. Så behöver ni inte ha mig på. Så ja, nu tar vi det lilla lugna här. Så farligt var det väl ändå inte. Förresten så kollade jag upp där lite efter vårt senaste samtal. Hur är det? Har du fått iväg all skrotet som du fick förelägga dem från kommunen? Ja, då tycker jag att kommunen ska börja med att ta bort sitt eget skrot först. Dumheter. Kommunen samlar väl inte på skrot? Jo då. Och de fyllt alla sina rondeller in i stan med massa skrot och massa skyltar som inte går att läsa. Dumheter. Står det några skyltar i rondellerna så är det trafikskyltar och de ska stå där. Jaså? Men i så fall så ska det väl gå att läsa skyltarna i alla fall. Och det gör det inte menar du? Jo då. Och jag kan tala om att jag körde av vägen när jag försökte läsa de där förbaskade skyltarna. De är omöjliga att läsa ju. Och då tycker jag att kommunen ska frakta bort sitt eget skrot innan de börjar anmärka på mina skrotbilar. Fröken Winkel ska låta kommunen sköta sina skyltar själv och inte lägga sig i sådant som hon inte har med att göra. Då tycker jag att kommunen ska göra samma sak angående mina skrotbilar. Nu har jag faktiskt lite att göra här så om inte det var någonting annat som fröken Winkel hade på hjärtat. Jo då, det har jag visst det.
Hur blev det med träffen som vi talade om när jag ringde sist? Jag har väl inte lovat er en träff? Nej, du la ju på luren innan han frågade. Då ska jag en gång för alla göra klart för fröken Winkel att jag är inte det minsta intresserad av att ha något träff med er, varken nu eller senare. Ja, det är fullkomligt klart för er nu. Nej, buffel. Jaså, jag är en buffel nu. Jaha, man tackar för komplimangen. Nej, ursäkta. Jag menar naturligtvis generalbuffel. Jag ser kara. Vad ska man med dem till? Lite sån typ alltså. Nej. Lämtjänst? Vill ni bli kopplade polis, ambulans eller brandkår? Nu är han igen! Ja, det har vässat yxan! Nu är han försöker springa dörren igen! Herregud, jag kopplar till polisen direkt. Ja, tack! Polisen? Hej! Vill ni vara snäll och koppla mig till den där kriminella inspektören Snut Fager Bengtsson eller vad han hette igen? Så är du jättegullig. Tack! Kriminalinspektör Bengtsson? Ja, det är rätt! Menar jag naturligtvis. Nu fick jag sån teg. Hej och välkommen till vår lilla avslutningsfest. Eftersom detta är sista scenen i filmen så hade jag tänkt att vi skulle ta och skåla i champagne. Ja, men det är ju bara på mack. Men dagen till ära så hade jag tänkt öppna flaskan precis som rallyförarna gör på TV genom att hugga av flaskhalsen. Ja, men har du någon kniv då? Nej, det har jag inte. Men, kära tittare, jag har den här. Så det var flaskan där. Ska jag ta och hugga av flaskan? Så, då kan du hålla upp flaskan där så ska jag ta och hugga till. Stopp! Jag måste ju ha glasögon på mig. Annars får jag ju glasblitt i ögonen. Ja, Så. ja visst ja. Man kan ju få glasblitter i ögonen. Men jag har ju inga glasögon. Maria! Jag får låna dina glasögon så är du en ängel. Ja, tack ska du ha Maria, du är en ängel. Tack, tack. Så. Gud vilka snygga glasögon. Det skulle jag vilja ha själv. Okej. Då kan du hålla av flaskan så ska jag hugga till. Nej, stopp för helvete! Va? Gick han? Vilken fegis! Vad se karlar! Aldrig kan man ha dem till hjälp med någonting. Typiskt karlar! Ja, vi kvinnor vi får ro oss bäst vi kan. Hej! Alltså, kan jag få hjälp på någon alltså? Kan du hjälpa mig? Ja, så går det när man ska ha karlar till hjälp. Ja, vi får ju hoppas att det blir bra ändå. Och som sagt, glöm inte kommentera. Och tycker ni om det vi gör så kommer det mera. Tack för oss!